Nyårsafton närmar sig. Idag är det fredag, imorgon är det lördag och imorgon är det nyårsafton. Idag blir det väl att köpa färdigt det sista som saknas inför nyårsafton. Eller vad säger du? Ja. Lilla kycklingen. Varit sjuk många dagar här nu va? Ja, det är väl 3 dagar nu, tror jag. 3 dagar va? Ja. Ögoninflammation och hosta och skit. Det som dottern hade också innan. Men nu är dottern mycket bättre så. Det är Ja, då skönt. fick jag det istället. Då fick du det istället. Jag har inte fått den. Men det är väl tidsfråga tills man själv också får den. Jävla skit. Fyrverkerier. Det är redan färdigköpt i alla fall så det behövs ingenting av. Det har vi. Så det räcker. Gott och väl. Så det behöver vi inte handla. Jag har till och med köpt en bättre tändare i år så jag slipper ta slut som jag gjorde förra året på gas. Ja, bättre tändare med såna här, vad heter det? El. El, vad är el va? Laddningsbar. Så laddningsbar. Tändare, mycket bättre. Speciellt om det blåser, då kan det vara bra sån här riktig. Ja, för annars går det inte att tända. Stormtändare! Ja, nej, vi ska väl handla lite, något gott. Vi tänkte om man ska kanske laga någon sån här nyårsmiddag imorgon. Vid sextiden där kanske tänkte vi. Och sen, blir det väl att dra och smälla på sen vid 12 där. Annars tror jag inte det händer så mycket imorgon tror jag inte. Men ni får hänga ändå med. Ja, hela familjen här. Eller i alla fall en del av familjen. Brorsan, Patricia, Julia och Jenny. Det blir till Dollarstore. Kolla lite. De är coola de här mössorna. Kolla vad fin man blir. Ska jag köpa den här eller? Det är varma för öronen när det blir vinterkriget. Vet aldrig när kriget kommer. Det kan vara bra att ha om det är vinter också. Värmer man öronen. Får inte se mig. Jag ska ta dig. Jag ska ta dig. Här har de ju lite grejer till nyårsafton imorgon. Ja, oh, fina de här faktiskt. Eller vad säger du? Ja. Ja, där har de mer. Sån där 2023, det har jag redan köpt. Så det behöver inte vi ha. Ja. Fan, man vet inte vad man ska ha för någonting alltså. Eller hur? Jaha. Farsan hittar lite godis alltså. Patricia också. Är det 40 kronor burken va? Ja. En hel del att välja på. Det räcker gott på det. Mycket hål i tänderna, det blir fint. Då var vi här. Stadium Outlet. Ah, vi är överallt vi. Vi hörs och vi syns och vi är av. Ja, Jenny. Du kommer säkert hitta någonting smaskigt här. Jag hittade två jävligt snygga tröjor där i alla fall. Förra, vad var det? Här var det jag var här senast, onsdags tror jag. Nu är vi i den fina avdelningen. Adidas. Älskar Adidas. Ja, tvillingarna. Mamma och dotter har likadan tröja. Ska ni köpa dem? Det var så 200 bara. Ja. Coolt. 200 på spänn bara. Nej, nej. Jag vill inte hålla i den. Jula. Vi ska leta efter en presenning till Lilltrollisen där hemma. Hon har ju knagat sönder den här presenningen som hon har nu. Så. Och så hittar jag en nu. Om ni undrar varför inte Jenny hör så bra, det är bara för att hon har tappat nästa rösten. Ja, men det kanske ni vet redan. Då var vi här, ja, i presenningarna. Den här hade vi sist, sa du. Den kändes lite för liten för Trollis, eller hur? Eller? Vi måste ha någon som är lite större. Här då, här är en lite större, va? Vad var den där? 180. Men det står ju typ samma sak. Fast det är bara 5 gånger fler. Jenny, efter all det här julmat som jag ätit, vi skulle behöva köpa hem en sån här. Ja, jag skulle lätt köpa. Eller hur? Träningscykel, hur fan. Skulle behöva. Vad är den? Gåban? Ja. Ja, nu blir det äta på Tuna Park här. Fan vad gott det här är, eller hur Jenny? Julia vill ha pannkaka med grädde och jordgubbssylt.
Det här är så jävla gott. Då har man äntligen kommit hem. Fy fan vad mycket folk det var alltså, i affärerna överallt alltså. Världens köer. Världens köer till Systembolaget i alla fall. Fy fan, mycket folk. Nej, nu har man köpt i alla fall färdigt allting. Lite lövbiff och peasås och såna smaskigheter sen inför morgondagen. Så det kommer bli nice. Och nu blir det väl att ta en öl och bara sätta sig på soffan och bara ta det lugnt. Dottern ville gå till farmor, så vi är barnlediga idag. Så vi får se, det kanske blir mer än bara en öl ikväll. Kanske blir 2, 3, 4, vi får se. Är man barnledig så ska man ju passa på. Så är det. Så vi får se vad som händer. Smaskig öl. Ja, Stockholm, det är inte riktigt min ölsmak, men det går ner. Fick gratis av min brorsa, 3 stycken, så varför inte bara dricka upp dem.